Välkomna till en ny Makrovecka. Claes Måhlén, vi kan väl börja direkt med veckoslutets utspel från Donald Trump som sänker kinesiska och asiatiska börser nu på måndag morgonen. Ja, Vi hade tänkt att prata om amerikanska arbetsmarknad och inflation. Det ska vi göra, naturligtvis. Men Trump twittrade igår kväll, svensk tid, helt oväntat får man säga, att nu kommer tullar på kinesiska varor att höjas redan på fredag. Och det är ju planerat ett möte på hög nivå mellan USA och Kina på onsdag -"där man ska avsluta handelsavtalet. Och marknaden har ju varit helt klart väldigt optimistisk när det gäller de här frågorna och antagit att det kommer ett avtal till stånd som antagligen undertecknas av presidenterna under juni månad. Och det här har ju helt klart ifrågasatts nu efter, efter det här tweetet som ju dock inte har kompletterats av nåt annat från administrationen. utan det är det är vi har att gå på. Det spekuleras nu att kineserna inte kommer att dyka upp i veckan för samtal. För det här är ju såklart ett väldigt aggressivt utspel av Trump. Mm. Frågan är om det är en medveten Trump-taktik eller om vi är lite för nära avgrunden just nu. Ja, antagligen är det taktik i stor utsträckning. Men det är också avspeglar sannolikt att förhandlingarna inte har gått så väl som marknaden har uppfattat det. Det har varit generellt sett ganska mycket positiva tongångar från båda sidor när det gäller handelssamtalen. Det har varit ganska kraftiga reaktioner på allt, kinesiska börser. Vi ska säga att det är stängt i Japan idag, det är stängt i Storbritannien idag, vilket gör att vi har mindre instrument att hitta på. Än vanligt. Här ser vi eh, Shanghai-börsen är den orange linjen och eh, kinesiska valutan. Och den faller då, när den blå linjen går ner. Här ser vi att vi, det är inte första dagen med fall här på börserna. Men, men det är kraftigt fall. Faktiskt, största fall är 2016 på en dag, bara som det ser ut just nu. Det här kan ju reverseras och i alla fall delvis. och som sagt Vi vet inte särskilt mycket, så det är mycket spekulation. just nu i marknaden. Men helt klart har man ju handlat det här väldigt positivt. Vi kan titta på hur... Det är väl ingen som har missat att S&P 500 är ju väldigt nära all time high. Eller fortsätter fortsatte att stiga i fredags. Så att Det finns ju ett man är ju tagit till sig väldigt mycket av positiva nyheter när det gäller handelsavtal men också när det gäller framtida makro och positiva tongångar från centralbanker. utifrån ett börsperspektiv. Så att man, man, man är ju väldigt optimistisk på börsen just nu. Så att man är ju mer känslig för den här typen av, av motgångar. Och Inte blev man mindre optimistisk i slutet på förra veckan. vi fick en jobbsiffra som var Perfekt på alla sätt. kan man säga så. Absolut. Starkare siffra än förväntat. i vanlig De orangea staplarna är förväntningar. De har ju legat nästan klistrade nära, men under 200 000 under ganska lång tid. Och det är där också trenden har varit med naturligtvis variation på månatlig basis. Vi fick svagare utfall här i februari. Sen lite mer, närmare 200 000 i mars och nu över 200 000 igen då i april. Så Helt klart ett tecken på att amerikansk ekonomi amerikansk arbetsmarknad fortsätter att utvecklas starkt. Mm. Vi har en arbetslöshetssiffra också. Som kommer att Vi fick ju lönestatistik på sedvanligt maner också i fredags. Så det var återigen en svagare siffra än förväntat. Samtidigt som arbetslösheten då är på de lägsta nivåerna sen... Det här... 1969. Det är ju otroligt låg arbetslöshet i USA. Men det lyckas ändå inte göra att vi får den här accelerationen i i löneökningar. Så för börsen, för företagen, är det här någonstans den perfekta mixen med stark eh, sysselsättning. Det vill säga att det är bra fart på företagen. De vågar anställa, fortfarande, men behöver inte betala upp. Så att bra fart i ekonomin kan man översätta det till utan att det leder till inflation. vilket innebär då att centralbanken kan fortsätta hålla låga räntor. Mm. Guldlockscenariot fortsätter alltså i USA. Hur påverkar det här synen på Fed? Då? Det... Det ja. är ett styrketecken. Det borde vara... ja, alltså, vi hade ju Fed besked förra veckan. och Det var ju återigen en signal om att vänta och se. Powell som nu är också under fortsatt press från Trump att sänka räntan. Den här gången är det ju från Trumps sida hänvisning till låg inflation. Mm. Powell tonar ner det låga inflationstrycket. Vi får som sagt, siffror i veckan som vi ska titta på strax. Men Det gör att marknaden fortsätter att prissätta räntesänkning. Den här är på väg. Idag kommer den sannolikt att gå ner en del med tanke på just oron för ett förnyad handelskonflikt. Men det är fortfarande så att marknaden och Fed är inte helt överens. Fed signalerar rätt tydligt att det inte är alls läge att sänka räntan men det är inte heller läge att höja räntan. Nej, men marknaden ligger alltså mitt mittemellan. Intressanta tider. Vi fick PMI också förra veckan. Ja, I vanlig ordning ser det så här. När vi får marker PMI, så får vi det preliminärt. För två veckor sedan fick vi det i Europa, Japan och USA. Förra veckan fick vi Sverige och för den delen också ISM, den, kan man säga, den tyngre siffran när det gäller inköpschefsindex för industrin. Och den utvecklades svagare än förväntat. Och nu ser vi hur egentligen USA också bromsade in lite bredare i linje med vad vi har sett globalt. Men det är fortfarande så att Tyskland är definitivt det svagaste området inom industrin. Och det bekräftades i siffrorna förra veckan. Så fortfarande väldigt mycket svaghet. i tysk industri. Och Det drar ner hela eurozonkurvan till under 50. Yes. Alltså. Kan vi inte bara påminna tittarna om att PMI är mer framåtblickande än den starka arbetslöshetssignal vi har fått? När vi... så är det. Industrin, Trots att industrin utgör en mindre del av ekonomier i utvecklade ekonomier åtminstone- så fortsätter det vara en bra ledande indikator för hela ekonomin. Mm. Vi bläddrar vidare och tittar på det här indexet. Svensk verkstad och global PMI. Jag var inne på det tidigare. att Börsen i, i USA är nära all time high. Det är fortfarande så, tycker jag att Börsen inom förväntar sig att vi får någon typ av vändning här i inköpschefsindex som ju har fallit sen årsskiftet 2017-2018. Börskurser här i svenska verkstadsaktier ju, följer med det här fallet men har ju vänt upp här under loppet av 2019. Det finns en förväntan. Det behövs leverans från makro för att man ska orka hålla här börskurserna. Det tycker jag är bilden. Mm. Mycket intressant. Vi, har en del... vi får lite mer det PMI, pmi från flera håll. Men det lägger vi mindre vikt vid. Det antar att amerikanska inflationer... Ja, Vi ska prata inflation i USA, men vi ska också nämna riksbanksprotokollet. Det var ett överraskande besked senast från Riksbanken. –där Man sköt på räntehöjningar. Det minst, ni, vi drar slutsatsen att det blir inga räntehöjningar. den här cykeln. Vi blev överraskade som marknaden på grund av att signalerna mellan februarimötet och nu har varit att utfallen, de lägre utfallen i inflation behöver man inte direkt dra för stora växlar på. Det är en del tillfälligheter. Då tänkte vi att ja, i så fall så borde man borde hålla fast Ungefär vid den gamla räntebasen men det blev ganska stora förändringar. Därför blir det intressant att läsa om hur de olika ledamöterna har resonerat. Per Jansson, som är ju, kan vi säga, den, stor... den stora duvan i direktionen Förefalle kanske återigen har fått mer att säga till om. Det kommer vi kanske kunna utläsa i protokollet. Mm. Jakt på där. Amerikansk inflation. Då. Tillfällig svacka, säger fed -chefen. Ja, I alla fall delvis. Här har vi två olika inflationsmått för USA. Det ena är den så kallade PC deflationen och Det andra är kopi, och Båda är rensade för de mest volatila komponenterna mat och energi. Och Fed själva tittar ju på den här blå linjen. och Den ligger ju ganska mycket under 2 mm. och över... Man kan se här också att generellt är ju pcd deflatorn lägre än KPI. Men båda två har ju fallit. Och det är ju viktigt här att inte inflationen blir för låg. För att Fed generellt sett När det handlar om räntesänkningar från den amerikanska centralbanken så handlar det ju nästan uteslutande om konjunktursvaghet. Man reagerar på att arbetslösheten börjar stiga eller att sysselsättningen bromsar in. och så vidare Men det går inte att utesluta att, precis som Trump vill, att man ska tvinga sänka räntan lite mer som... Riksbanken på grund av lägre inflation. Vi är inte där än. Men det här är ett... Om vi får fler överraskningar på nedsidan, blir det känsligt för Fed? Mm. Mm. Man tittar på den Här Här ser vi både inflationsöverraskningar i blått och arbetslöshets... löneutveckling förlåt, i orange. Ja, ja precis. Så att vi tittade tidigare på överraskningar när det gäller sysselsättningen. Här ser vi bara nettoresultatet av överraskningarna. Så att när staplarna är på under här så har utfallen varit lägre än förväntat. Och så har det ju varit nu. två månader i rad för inflationen. Tidigare har vi haft överraskningar snarare på uppsidan när det gäller löner. Det var ju någonting vi hade flera gånger under 2018. Ibland I början av året allt fick det ju lite obehagliga kontinuer. –för börsen. Men nu, två månader i rad, även på löner på lägre än marknaden än räknat med. Så det är känsligt. nu. Om det skulle komma ut en siffra som återigen är svagare än förväntat så skulle det no... vara lite jobbigt för Fed. Mm. Jobbigt för Fed, men det blir en inflation förstås. Här med utebliven inflation. Förklara hur du har tänkt med de här kurvorna. Ja, Medan Paul chefen Powell menar att det här är en tillfällig svacka i inflationen så är det frågan om man egentligen har topp på fötterna att säga det. För att tittar vi på kostnadstrycket, och det mäter vi gärna som enhetsarbetskostnader alltså vad kostar det att producera en specifik BNP-enhet så ser vi att det kostnadstrycket börjar sjunka. Det är den orangea här. Och det sjunker på grund av faktiskt att arbetarna blir mer och mer effektiva. Produktivitetstillväxten ökar. Vi ska kolla på det också. Men vi kan börja med att visa hur Det här är ett ganska starkt samband. Man anar det redan här. Flyttar vi den orange linjen eh, framåt ser vi att det är ett väldigt starkt samband. Det vill säga att över tiden tenderar just en deceleration eller svagare tillväxt i kostnader leder också till att företagen tar ut lägre priser eller mindre prisökningar, så att inflationen faller. Så det finns potential för att inflationen ska kunna komma ner en hel del. faktiskt så att det, jag tror att Paul borde vara kanske lite mer försiktig när han uttrycker att inflationssvackan är, är tillfällig. Inte så tillfällig som man skulle kunna önska. Alltså, produktiviteten nämnde du. Det är väl glädjande att den... Absolut. Så Avslutningsvis Tillbaka till det här Goldilock-scenariot som du var inne på, Gabriel. Att för företagen så ser det väldigt bra ut. Som sagt, löneökningarna är lägre än förväntat. Och produktiviteten, som vi ser, det här är BNP-mått. Det kan ju naturligtvis skilja om man tittar på börsbolagen. Men då ser vi att vi har faktiskt fått en oväntat snabb ökning av produktiviteten igen. Och är det här det som trycker ner kostnadstrycket. Så det här är ju naturligtvis nåt som alla vill ha. Man vill ha en mer effektiv ekonomi. Men... Utifrån ett inflationsperspektiv kan det här leda till att vi får mer svaghet. När det gäller inflationen. Så att det är mycket intressant och värt att följa. framöver. Produktiviteten, säger du. Är BNP delat på arbetade timmar? Vet vi vad det är som gör att amerikaner plötsligt blir mer effektiva? Nej, Det, det är, svårt, då. Det är både svårt att förutspå och svårt att helt och hållet förklara. Man kan ju notera då att det är... Det har varit... Avmattningen i produktivitet nedgången i produktivitet har också varit överraskande. Det här kan mycket väl vara tillfälliga faktorer som gör att produktiviteten kommer tillbaka. Men inte desto mindre så kan det få konsekvenser. Mm. Jätteintressant. Vi får se hur lång inflationssvackan blir. Tack så mycket, Claes Malén, och Tack alla ni som tittat. Hejdå.